överlagt tidigare så finns den i det här stora servicetältet. Men fantastiskt kallt på det var alltid det här chipet. Titta hit på det. Titta nu in i kameran. Hallå ungdomar. Nu är det ingen återvändo. Här kommer de. Här kommer de. På 4.40 på ligger marken på 4.53. Timmar upp till smågang. Här. Nu tittar jag på mig. Titta hit då pojka. Det kostar någonting i år. Tjena Christer! Nej. Hej på dig! Hej! Jag ska bara ha en bild med till den officiella kameran. Ja, det var det. Men det är roligt att vara här. För att se ett smile då. Tänk på vad du har gjort sista dygnen. Men spetsen tog i henne så det slog ner fram. Skruven! Den står alla om bäst. Jo, jag har det. Kalle! Hallå! Nej, men... Jag får inte hitta i kameran, nej. Så ja. Får titta in i kameran, nej. Och se pigg ut. Här kommer han. Ja, jag hörde jag hade 3-4 minuter och då...